Klart. Ett. Två. Kör. Och där har vi kvalloppet igång. Och här gäller det att springa snabbare än 1.23 för dessa fyra ekipage. Vi har det snabbast ut, nummer ett, Home Alone Toma, som utmanas av tre Västerbo Solitär. Framme som ett tredje häst, nummer två, Touch of Fame, invändigt fyra, Quantum Marmalade. Tappar travet gör då två Touch of Fame som tar en galopp. Samtidigt pressar tre Västerbo Solitär och Björn Röcklinger och tar över. Kan strax passera 500 meter, tre Västerbo Solitär. Öppnar på långsamma 1.28,7. Som andra häst nummer ett, Home Alone Toma. Där bakom fyra Quantum Marmalade. Tagit upp i jakten gör då nummer två Touch of Fame. Med 1400 meter kvar leder Björn Röcklinger och tre Västerbo Solitär. Några längder ner till andra hästen är Home Alone Toma som körs av Rauno Pöllinen. Som är tredje hästen nummer fyra Quantum Marmalade, Petra Lindberg. Större lucka ner till fjärde hästen nummer två Touch of Fame, Claes Eskilsson. Samtidigt som tre Västerbo Solitär passerar 1000 meter på 1.23,8. Alltså försöka hamna under 1.23 för att bli godkänd i detta kvalopp som har dryga 900 meter kvar till mål. Med 800 meter kvar leder fortsatt tre Västerbo Solitär. Upp i dennes ryggen nummer ett Home Alone Toma. Lite lucka till tredje hästen fyra Quantum Marmalade. Ute på sista bort till långsidan, tre Västerbo Solitär. Har du passerat 1500 meter på 1.22. Dryga halvarvet kvar till mål för tre Västerbo Solitär. Som andra häst ett Home Alone Toma. Home Alone Toma som tränas av Hans-Åke Paling. Som där galopperar i mitten av slutsvängen. Då har vi två felfria ekipage kvar. I utgången av slutsvängen leder tre Västerbo Solitär. Framme som andra häst och fyra Quantum Marmalade. Stor lucka ner till ett Home Alone Toma, två Touch of Fame. 150 meter kvar till mål i detta kvallopp leder jag tre Västerbo Solitär. Fram som andra häst, fyra Quantum Marmalade. Där bakom ett Home Alone Toma. Först i mål tre Västerbo Solitär. Kommer i mål på 1.21,0. Alldeles där bakom fyra Quantum Marmalade, lucka ner till ett Home Alone Toma och avslutningsvis två Touch of Fame.